Veckans sparpodd har vi fokus på hållbara investeringar. Det kommer nämligen en taxonomi. Det är ett verktyg för att kunna klassificera hur bolag jobbar med hållbarhet. Och jag har med mig Johan Svantesson, han är en aktiv förvaltare med fokus på hållbarhet som hjälper oss reda ut det här. Och varför hållbarhet kan vara en möjlighet till överavkastning. Det här vill du inte missa, Nu tar vi och kör igång! Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden Ny Vecka. Denna gången sitter jag här med Johan Svantesson från Noron. Välkommen. Tack så mycket. Du, vi kommer att snacka lite hållbara aktiecase, är ju tanken. Men först tänker jag att vi också ska snacka lite taxonomi. Ja. Du, det här är inte någonting jag har tagit upp så mycket tidigare i podden. Men det handlar ju om hållbarhet och det kommer ju att komma lite nya... Vad ska man kalla det för regelverk eller förhållningssätt från EU? Ja, men det kan man väl säga... Alltså... Som vi ser på taxonomin så är det ett klassificeringsverktyg ja. där man bedömer om ett bolag är hållbart eller inte hållbart. egentligen. Det som är ganska intressant med taxonomin... Det är så här att Tidigare kollade många på de här gröna bolagen, alltså de mest självklara. som Man kan säga Vestas Vind, vi har Örstedt, Skatex Solar. Ja. Nu breddas ju lite av det här spektrumet, så man kan kolla på både de gröna bolagen men man kollar också på transitionbolagen Vilka är de bolagen som faktiskt behöver genomgå den här omställningen till en mer hållbar framtid. Alltså Typ basindustri och sånt som vi måste ha? Exakt. Mm. Så, så Typ SSAB, ah, okay. alltså stålet. Det står för 10 av koldioxidutsläppet i Sverige. Oh, Men vi behöver ju det för att fortsätta kunna leva och fortsätta kunna producera samhällen. Ja. Så Därför blir det ju viktigt att de gör sin omställning. Där kommer taxonomin då in som ett verktyg för att, göra, för att man som investerare ska kunna göra en bedömning om de, om de jobbar mot det här och hur deras liksom process ser ut. Och Bara för att snabbt hoppa ner i SSAB. Ja Cleantech i är all ära, mm. ja, för det är liksom ju framtidsbolagen. Men lite som du säger då, ett SSAB, som står för 10 av utsläppen, där har man ju kanske den största miljönyttan eller liksom transformeringsnyttan om de kan ställa om till... Jag vet inte om de kan bli koldioxidneutrala. men Det kanske de kan bli. Ja men precis, det är ju det som är målsättningen. Ja. Och de håller på att utveckla ett grönt stål. Så det, är ju, det är precis som du säger, det är där man kan göra den största skillnaden, egentligen. skulle man kunna säga. Och Därutöver då har vi också de här enabling alltså Bolagen som möjliggör för de mest ja men, ”smutsiga” bolagen i situationstecken då, att genomgå den här omställningen. Mm. Och Där har vi mycket av ja men, de som gör tjänster eller produkter som kan bidra till det här. Och Det är mycket av ja teknikkonsulter som OF och Sweco. och Sen har vi andra leverantörer, liksom som ja men, Lindab. Vi har Fasadgruppen, Instalco, som jobbar mycket med de här typen av frågor. Då. Ah, okay. Så taxonomin kommer att handla lite om att kunna kategorisera alla typer av bolag inom den här? Då. Alltså, redan gröna, transitionbolagen, omställningsbolagen och de som är liksom, enablers. Mm. Det ja. är vad de kommer att typ mappa upp det mot? Eller? Ja, men exakt, och sen så har man olika mål. Ja. Så till en början med, då fokuserar man på eh, klimatförändringarna och klimatanpassningen. Och Sen har man fyra ytterligare mål som kommer i nästa steg. Men Till en början med jobbar man med de här delarna och så försöker liksom göra omställningen på det som faktiskt har störst ja men, påverkan på miljön just nu. Då. Ja. Så de vad ska man säga, sektorerna som man snackar om eller pratar om i taxonomin just nu De står ju för någonstans runt 90-95 av ja men, utsläppen, skulle jag, skulle jag tippa på. Liksom. Ja, okej. Okay. Och vad, syftet? För det här är ju EU som tar fram. Mm. Uh, min, min spontana reaktion blir ju då att ah, det här är överstatligt och, det kommer vara ganska brett och superlobbat. Mm. Och jag vet inte så här, Kommer det här vara... För det finns ju jättemycket lobbyorganisationer yeah. i, i, genom hela EU och inte minst liksom alla enskilda länder. Kommer det här vara typ marknadsanpassat eller vad tror man är lite mer toppstyrt? Så här, alltså de, de har ju kommit med förslag. Sen har man tagit in liksom feedback från, eh, från investerare bland annat. men också liksom andra typer av organisationer. Ja. Eh, och någonstans så är det här som jag känner ett steg i rätt riktning, Sen är det såklart inte perfekt. Nej. Men ser man liksom på hållbarhet idag så är det, ju, men det är högt subjektivt liksom hur man ska göra en bedömning. Det här ger ändå konkreta tröskelvärden eller gränsvärden på om något faktiskt är hållbart eller inte. är hållbart. Mm. Sen ska man också komma ihåg som jag var inne, lite på att det är faktiskt inte alla industrier och sektorer som omfattas av taxonomin än. Men den här kommer att byggas på och utvecklas. Så Tanken är att det ska bli mer omfattande och utvecklande över tid. Men så här, Jag och lyssnarna är lite nyfikna på vad kommer det här liksom rent konkret... Hur kommer det se ut? Vad kommer det trätta liksom tratta ner till för mm. bolagen? Mm. Nej, men så här, egentligen så kollar man ju inte på hela bolaget när man kollar på taxonomin utan man kollar på dess verksamheter och aktiviteter. Och ett bolag har ju ofta många olika verksamheter och aktiviteter. Så så det kan vara så att En viss del av bolaget träffas av taxonomin, medan den andra inte gör det. Aha, okay. Och sen, på den delen som träffas av taxonomin då ska man också kolla så att de aktiviteterna uppfyller vissa typer av gränsvärden. Och Det kan vara ja, men allt ifrån då att man inte, om man är en biltillverkare, att bilen inte släpper ut mer än ett visst antal gram per kilometer. Att en fastighet har en viss eh, energiklass eller att man är i toppen av landets liksom, fastigheter. Mm. Eh, och sen i nästa skede ska man heller inte skada något av de andra miljömålen. Och sen ska man också uppfylla minimum safeguards och liksom, ja, men sund corporate governance. och det ska vara en Ja, men liksom rimlig företagsstruktur på det hela. Ja. Och Sen då kan man faktiskt göra en bedömning om, om bolaget är i linje med taxonomin ja. och, och har en viss procentuell av, andel då av sina aktiviteter eller verksamheter som faktiskt uppfyller de här villkoren. Ah, okay. Så någonstans andemeningen, logiken, här är ju att bolagen ska helt eller delvis klassificera sin omsättning. Mm. enligt taxonomin. Och sen som investerare, fondbolag likt Norron mm. eller andra som vill liksom aktivt jobba med hållbarhetsfrågan kan ju då mäta sig hur mycket av vårt kapital är investerat i linje med taxonomin. Jo, precis. Och så hoppas man att liksom kapitalet ställs om till de mer då, liksom, gröna enablers eller transitionbolagen. Ja, men exakt. Och det man kan säga är så här att- Visst, det här regelverket som jag är, inne på, det är omfattande, liksom, det är stort, det, finns kanske inte, det är inte perfekt än. Men det det gör det är ju faktiskt att driva investeringar mot de sakerna som man har klassificerat som hållbara. Ja. Så, det, så det blir ju en intressant utveckling, och, och man kan ta stegen allt eftersom. Ja, för ja, men det, det finns få perfekta verktyg generellt sett liksom, ja. i livet. utan Det får man ju bara acceptera. Men det här är ju ett steg riktning, i någon mm. riktning. Att Det är ett jättestort intresse bland privatsparare att kunna välja mer hållbara alternativ. Mm. Men man slås oftast av att... Så här, vad är hållbart? då? Hur vet jag att det? är hållbart? Ja. Bara för att fondbolaget säger att de är hållbara, hur vet jag att de faktiskt investerar hållbart? Så Det här blir ett sätt att ytterligare då i ledet klassificeras eh, investeringar efter ja, hur de aktiviteterna är hållbara. eller inte. Ja men Exakt. så, så Fondbolag ska ju faktiskt redovisa det här då, sen från 2022. Ja, okay och Då kommer man ju se hur, hur jobbar fondbolaget med den här typen av, av frågor och hur, hur ser portföljen ser ut i förhållande till, till taxonomin. Ja. Så det Blir ju intressant. Och kommer det bli någon form av skala? då? Liksom att Vissa fonder, fondbolag kanske har valt de absolut mest gröna. Blir de mm. mer gröna då? och Sen så kan man vara lite liksom, ljusgrön, lite gul, lite röd. Ja men man. Har typ, ju... sån skala, man. Ja, man har ju delat in fonderna då också liksom på... Ja, men egentligen, de man kollar mest på det är liksom att artikel 8 eller artikel 9. Ja. Artikel 9-fonder är ju de som är ja, men mörkgröna. Eh, man har en tydlig målsättning med vad hållbarhet är och hur man investerar. Och sen Artikel 9 är ju egentligen att man, ja, man främjar hållbarhet i sin fond men, men det är inte avgörande för investeringsbeslutet. kan man säga. Ah, okay. Så det, I slutändan är förhoppningen att det här blir ännu mer tydligare. för slutkonsumenten, Slutspararen, mm. som man vet vill jag ha de här super, supergröna eller vill jag ha såna som främjar hållbarhet. Och Där kommer väl in då kanske transitionbolagen enablers och sånt. Ja, fast Som vi förstår det så kan man vara eh, ja, men supergrön då, eller artikel ja. 9 även fast man investerar i transitionbolag. Ah, okay. Men det, det viktiga är att man är, är tydlighet i sin investering och att man då... Ja, man ska ju liksom redovisa för de här olika typerna av eh, taxonomiklassificeringar, ja. så, så har du en tydlig hållbarhetsinriktning på fonden. Och sen såklart, finns det andra saker som du också måste uppfylla, så, så kan du vara en artikel 9-fond. Ja. Du sa någonting där, ni tolkar det. Det är ju ingenting publicerat ännu, som jag förstår det, eller. utan det här kommer ju typ den här veckan när vi sitter och spelar in det. Mm. Du har, eller det har släppts vissa sådär... Teasers eller delar av det? Ja, alltså ser man på taxonomin ja. så... För den skiljer sig lite liksom från pratet om artikel 9 och artikel 8-fonder. Men ser man på taxonomin så, så ska ju den publiceras här i veckan. Ja. En final version. Det kom ju ut... Ett läckt dokument pratade man om för någon... Ja, vad blir det nu? Någon månad sen, skulle jag tippa på. Ja. Och Det är ju ganska intressant. om Är det ett läckt dokument eller är det liksom, vill man ge en liten hint om vad som ska komma. Ah, okay. det är rimligt ja. för det är ganska, alltså, så här, Man kommer ju fram till vissa saker och, och man har ändå accepterat att man vill ha en diskussion med ja, man investerade och olika organisationer på vad som är rimliga målsättningar. Ja. Säga. Okay, så att okej, och sen är ju inte, Det här är någon final version, men man ska ju fortsätta att utveckla den och lägga på ytterligare sektorer och mm. aktiviteter. Ja, men exakt, Olik, nya mål, olika sektorer. Man pratade också om att det ska komma en social taxonomi. Det här känns ju som någonting som man... Mm. Liksom, är man ja, men som vi, vi jobbar ju mycket med aktiv förvaltning försöker bara ligga framkant på de här typerna av frågorna och läsa på. Då känns det ju som att man kommer kunna hitta intressanta investeringsmöjligheter över tid ja. eftersom regelverket hela tiden utvecklas. Men den är ju intressant. också så här, När man pratar om hållbara investeringar mm. ESG brukar ju liksom vara akronymen man använder, environmental social governance. Men det blir väldigt mycket fokus på i. Mm. Det här känns ju som att det här är ytterligare någonting som är väldigt mycket fokus på IET, alltså miljöfrågan. Ja. Glömmer man, tappar man de, de andra delarna, eller är de inte lika relevanta? eller varför? Så här, jag skulle nog säga att ja, men som man fokuserar på det här i första hand. Ja. Och Man fokuserar på I1, men man fokuserar inte bara på det som är grönt per definition idag. Så Det är ganska intressant med taxonomin. tycker jag. Ja, vi pratar ju om SSAB, det är ett, menar, ett transformeringsbolag. Ja. Och De bolagen behöver vi, men de måste ju genomgå transformeringen. Och Det är inte så många som skulle klassas som SSAB som ett grönt bolag per definition. idag. Och Sen har vi även de här då möjliggörarna, eller enablingbolagen Uh, och det är också en väldigt intressant investeringsmöjlighet uh, känner vi. då. För där finns det, ju, ja, men det finns vinsttillväxt, det finns oftast bra omsättningstillväxt. Men de här bolagen har ju inte samma värdering som ja, ja, de mest gröna bolagen. Ja, just det. För det är där intresset har varit stekhett ja. och kursnivåerna har ju följt med därefter. Ja exakt. Men... Lite intressant att höra. då, men Noron, ni är en aktiv förvaltare. Mm. Vad, vad är er metodik? Är det här liksom Hållbarhet, är det första processen? Det är liksom, där screenar man bort en del bolag som inte passar och sen applicerar ni eh, er liksom investeringsmetodik för att hitta de intressanta bolagen. med underliggande... Funktion, så det, ja, exa, hur jobbar ni? Vi, vi har ju liksom hårda exkluderingskriterier. Ja. Det jobbar ju ganska många med. Det är liksom Alkohol, tobak, gambling. Ja. De ganska vanliga. Liksom. Sen har vi... Eh, i om sustainable equity Då fokuserar vi på FNs 17 globala mål som basen i portföljen. ser hur bolagen jobbar mot dem och, och mappar bolagen mot det. Och sen då, som ett verktyg för att bedöma IET, eller bolagen då, som omfattas av taxonomin så använder vi taxonomin där för att göra den bedömningen. Ja. Uh, så Det blir liksom, en process genom hela, hela ledet. försöker vi. Men om, om vi börjar... Det här är bara lite av nyfikenhet. Ja, men ta de första, där man screenar bort de här direkt oetiska. för Det är ju det det ofta handlar om. Tomak, mm. liksom spel och så vidare. Det känns som att det är lite är en vattendelare. Det är ganska är Många sparare ändå som är intresserade av de bolagen mm. om man bara ser till privatsparare generellt sett i Sverige. Mm. Ett Evolution, och ett och Embracer och liknande. Mm. De, de faller ju lite i gråzon vad gäller såna här etiska kompasser men de är ju otroligt populära och väldigt lönsamma bolag. Mm. Men sen finns det ju också många som inte vill ha, som har kanske då tydliga krav. Så att, ofta hamnar jag... I, ibland får jag den frågan att... Här, men varför ska man välja bort. De är lönsamma bolag. Mm. Men jag brukar ju ofta resonera som att amen, alla investerare har sin egen strategi. Man kan få välja vad man tycker. är... Liksom. Vart, vart har jag min etiska kompass? Vad tycker jag är okej okay och inte okej. Okay. Ja. Uh, därför tycker jag att det är bra att det finns ändå den här möjligheten att screena bort sånt. Och jag mm. tänker att Ni gör det också. Ni, ni screenar bort dem, även om de är bra bolag, kanske i många fall lönsamma. Mm. Så är det bara att liksom, ta bort dem, så vet ni att då har ni i alla fall screenat bort där. Och det har ni gjort, Då har ni gjort era aktiva val. Mm. Sen kan man ju som privatsparare kanske komplettera med det. om man nu tycker att det är relevant. Men... Exakt. Och, och vi, vi kollar ju på den här... I första steget, liksom, när vi gjorde den här screeningprocessen... Liksom, för om sustainable equity, vi fokuserar på hela Norden. Ja. Vi känner att det är ett tillräckligt stort universum för att liksom, hitta de här hållbara bolagen eh, som blir intressanta. Eh, då rullar vi på den här hårda screeningen. Då försvann 7 av eh, market cap i Norden. Så det, vi har ju fortfarande väldigt mycket kvar att investera i, eh, så vi kände att... Eh, vi har tillräckligt mycket att hitta. i liksom, ja. i. att leta i. Ja, men Vi har ändå en ganska stor och diversifierad börs i både mm. Sverige men också i Norden. Så att det är Helt klart. Men okay, så att 93 är kvar. Ja. Ja, och Sen då mappar ni alla bolag mot de 17 hållbarhetsmålen. När vi mappar de bolagen... Eller så här, innan vi går in i en investering så kollar vi på bolagen. Hur jobbar de? Jobbar de med hållbarhetsmålen? Och Där sker själva mappningen. Ah, okay. ja. För Det, det blir ju än så länge en del manuellt arbete. Ja. Så, så Skulle vi kolla på hela Norden där, då hade det ja, men tagit tid som kanske inte liksom är den bästa allokeringen. Om man så. Nej. Det borde ju annars är det intressant verktyg också framöver, mm. att kunna få den mappningen mot de här 17 hållbarhetsmålen. Mm. Jag vet ju att Många av de medel till större bolagen de har ju en hållbarhetsrapport som de måste släppa varje år, mm. tillsammans med årsredovisningen. Där brukar ju en del bolag att försöka mappa upp sig själva mot vissa hållbarhetsmål. Ja, exakt. För det är där Vi brukar gå in och kolla då, hur, hur säger bolaget att de jobbar ja. vilka delmål jobbar man med. Och sen så sen Ja, men, liksom, tar vi fram den statistiken? och Det blir ganska bra också ja, men, grund för när vi träffar management eller träffar bolaget att man, att man kan diskutera kring de här bitarna. Och hur, hur uppfyller ni det här målet? och Varför jobbar ni inte med det här? och, ja. och så vidare. Upplever du att den stämmer ofta? Alltså, det är Bolagen själva som säger vad de mappar sig mot. Mm. Stämmer den ofta med verkligheten eller så som ni tolkar det? Alltså... Så här, Olika bolag kan man säga har kommit olika långt i sin rapportering. Ah, okay. uh, och man, I vissa fall är den väldigt bra, i vissa fall så har man liksom vissa frågetecken. Men det, är, det blir alltid liksom, har man inte den här... Uh, <laughs> är det inte konkret från början så, så blir det en intressant diskussion när man träffar bolaget. Ja. och Där kanske man kan ana lite hur mycket fokus det är för företaget. En del företag känns som att de är väldigt medvetna om det, mm. har dedikerad personal för att... Men, både mappa upp och prata med investerare kring hållbarhetsfrågor men också se till att det genomsyrar verksamheten. Medan andra bolag ja, som sagt inte har kommit särskilt långt eller ens lägger mycket fokus på det. Mm. Eller, eller upplever du att det är rakt igenom på säger, svenska börsen att stora och medelstora bolag att de har verkligen så här, det, det är jättebra fokus på hållbarhet? Ja, för det, det är en annan faktor som vi ja. kollade på när vi innan lanseringen av fonden. Och det är ganska intressant. för liksom, ser man på de stora bolagen så har de exempelvis då signat UN Global Compact. Och där har man skyldighet att rapportera sitt arbete till FN. Ja. Men ser man på de mindre bolagen, så har man inte kommit lika långt. Till det här arbetet i liksom Slutsatsen här någonstans kan ju vara att okay, ett stort bolag Mer resurser, man har bättre koll på de här bitarna. Man, man vet vad investerare kanske kräver. Och Här känner ju vi som en aktiv förvaltare att vi kan komma in... Eh, för Det finns väldigt mycket intressanta också medelstora och små bolag som inte har kommit lika långt. Men hjälpa dem. Att hjälpa dem att, ja, det. Om det här tycker vi är viktiga bitar att ni uppfyller för att vi ska göra en investering eller för att vi ska kunna hålla kvar vår investering. Ja. Och det kan ju vara... Ja, men grundläggande saker som en hållbarhetsrapport där man blir mer transparent med hur man jobbar vad man kan presentera för data. Ja. Men också att man ja, men kanske sajnar upp sig på UN Global Compact och de här bitarna. Och I många fall kan ju det tänker jag leda till viss form av avkastningspotential, både i form av att... De blir då mer eh, rapporterande mm. och gör att större investerare kanske får upp ögonen för dem, vilket kan ju liksom skapa expansion ja. Men att det också i sin tur kanske kan landa i, att när de upptäcker att de kan vara mer hållbara att det finns affärsmöjligheter i hållbarhetens, liksom hållbarheten i sig. Ja, det är ju en framtidsbransch. Ja. Att Nej, men det, det är där bolagen finns. Liksom, har man en produkt eller tjänst som är hållbar i grunden ja. och sen om vi... sen kan försöka komma in och hjälpa till lite med att ja, men det här tycker vi ni borde presentera för oss investerare, för det är väldigt intressanta bitar. Då kan man ju både ja, men jobba vidare med sin produkt och tjänst, men också eh, helt enkelt kunna publicera datan som gör att ja, men fler kollar på bolaget och fler eh, kan hitta bolaget Det kanske är en screening eller, eller så. Ah, Okej. Okay. Ja, men Johan, vi ska ta och snacka lite specifika case också. Det är det vi lyssnare är nyfikna på. Och så kan vi se lite om några av de här bolagen kan mappas ihop mot de hållbarhetsverktygen. Vi har snackat om. Ja. Jag tänker att vi ska börja med Fasadgruppen. Mm. De är ganska nya till börsen. höstas kom de in. Ja. Vad, vad sysslar de med? Men egentligen som, som namnet säger, eh, fasader. Man renoverar fasader. Eh, Gör energieffektiva renoveringar, man sätter in fönster, och så vidare. Ah, okay. och, jag har för mig att de har gjort en hel del förvärv och liksom byggt en koncern kring olika former av fasadrenoveringar. Exakt. Och sen så... Jag anar nu kanske att där hållbarhetsmålen kommer in är ju att man kan skapa en energieffektivare fastighet, mm. eller på annat sätt förbättra eller minska energiutsläppen? Exakt. Ser man på ja men, en liksom fastigheter ja. i Europa så, så står ju den för en väldigt stor andel av både utsläpp och energianvändning. Så genom att renovera fasader, sätta in energieffektiva fönster och andra typer av energieffektiva lösningar ah, okay. så kan man ju få ner de här delarna och ja men, dels få upp fastighetsvärdet, kanske, men också bidra till en, en bättre miljö. Okej. Okay. Fasadgruppen, vad är de i den här taxonomiskalan? Liksom de blir ju ett, en möjliggörare, då, eller ett enabling-bolag. Okay. Så De eh, gör det möjligt för fastigheter att genomgå den här omställningen från att få kanske en annan eh, energiklassificering mm. eller komma upp liksom och bli ett mer, ja, men en hållbarare fastighet. Jag vill minnas att de har haft en ganska bra kurs uppgång sen börsnoteringen. Mm. Men är det på grund av lite sån här ESG-stämpel? Är det det många ser dem för eller finns det i, så här, i grund och botten en ganska sund och bra verksamhet? Jag skulle säga så här att... Eller både och ja. kanske till och med? Såklart lite både och, men jag tror inte att många fokuserar på hållbarhetsdelen ännu. Ah, okay. För ser man på hur de har levererat operationellt så har ledningen eller management gjort det väldigt bra. skulle jag säga ja. Man var väldigt tydlig med sin Förvärvstrategi när man gick in på börsen. Man har levererat i enlighet med den. Man har gjort flertalets förvärv, adderat både liksom vinst och omsättning. Så det, det ser jag väldigt posit positivt på. Och, och Kul liksom att följa att det här är ett bolag som, som gör vad man har sagt innan att man har ambitionen att göra. Och Det jag tror att de, de också har eh, ambitionen är det att addera de här ja, men, små förvärven hela tiden så att man bygger ett bolag liksom långsiktigt, men, men stabilt. Ja. Så Man jobbar med en ganska decentraliserad affärsmodell där man låter bolagen styra ute i landet, där man är operationella och så sen rapporterar det in till koncernen. Då, och så, så jobbar man väldigt effektivt. på det sättet. Ja. Ja, men för, förvärvsdrivna affärsmodeller har ju varit ganska framgångsrika. Mm. Långt ifrån alla. Givetvis, det, finns ju förknippade, eller, det finns ju risker alltid förknippat med förvärv. Mm. Men det finns en hel del ganska framgångsrika sådana. Mm. Och jag tror att Entreprenören ute i landet ändå uppskattar att få vara en del av en större helhet men fortfarande ha autonomin att själv ha sina kunder på den lokala orten. Ja men exakt. Men är, det, är de bara Sverigebaserade? Uh, nej, man, man håller på att expandera i Norden. Okay, ja. uh, och ofta försöker ta sig ut. Uh, men man bygger liksom långsamt och, och tydligt. Ja, okay. ja. Men uh, om, vi, om vi ska liksom fokusera på hållbarhetsdelen. här. Så det här är en enabler. Mm. Uh, jag, jag ser ju liksom att Det de bidrar med är mm. ju för fastighetsägarna. att De kommer att minska sin energiförbrukning mm. om vi nu får liksom Eh, bättre fönster, och bättre isolering och så vidare. Hur räknar man i taxonomin? Är det liksom, hur räknar man påverkan det här kan ge? Den känns ju som väldigt stor och bred. och svårt att ja. säga. Är det de kommande tio årens minskade energiförbrukning som ett, F liksom ett treglasfönster ger? Eller man, man får kolla på bolaget och vad de har för aktiviteter och, och verksamheter. Ja. Och Sen finns det... Eh mappat i taxonomin. Då att gör man, gör man den här typen av aktivitet så kan man bli klassificerad som grön givet att man uppfyller den här typen av tröskelvärden, eller gränsvärden. Okay. Så, så får man jobba med bolaget. så Det blir ju en, det blir en process. Eh, och Bolaget har ju möjlighet att men, kanske allokera mer resurser åt någonting som är hållbart. För Då skulle jag tippa på att fler investerare också får upp ögonen. för ett sånt här typ av case. Så det blir intressant ur båda synvinklar. Ja. Väldigt spännande. Eh, fasadgruppen, vad, liksom, vad tänker du när, när ni har en position... När ni liksom letar den här typen av bolag, mm. vad är det viktigaste? Är det liksom top-down att de ser till att göra de här formerna av ESG? Liksom? Taxonomi, åtgärderna eller mm. är det liksom primärt bolaget och sen är det en positiv bieffekt bara att de är hållbara? Nej, vi, vi, kollar, vi brukar snacka så här, vi, vi, se, vi kollar utifrån två cirklar. Den ena cirkeln ska vara hållbart, ja. den andra att det ska ha en, ja men, en finansiell värdering som, som är rimlig, eh, antingen här och nu liksom, eller att man kan se i framtiden att det här kommer bli någonting som verkligen är en trend och efterfrågas. Ja, okay. eh, och Det vi letar bolagen- det är egentligen där de här två överlappar varandra. Eh, mm. Så Vi vill ju ha ja, både bolag som vi tycker är sunda finansiellt men också har en hållbarhetssatsning eller hållbarhetsdel i sig som är väldigt tydlig. Ja. Och det, det tycker vi att fasadgruppen har. Eh, och det som är, om man ska kolla liksom på en värdering på ett sånt här typ av bolag, så är det ju ganska intressant att man har en tydlig förvärvsstrategi. Man har en sund finansiell balansräkning, nu- eh, bra kassaflöde så man kan fortsätta göra förvärven. Men analytikerna kollar ju oftast på... Ja men man, man lägger liksom inte in förvärven i estimaten. Nej. Så Det blir att det blir hela tiden ja men, bättre vinst än man förväntar sig, eller bättre omsättning om man ser då på, på helårsperspektiv, eller liksom drar ut tidshorisonten lite och kollar på bara närmaste kvartalet. Ah, okay. Så Här tycker jag det är ganska intressant att ha en den typ av ja men, compounder i, i portföljen som kan faktiskt växa eh, och, och leverera över tid. Och, och Det handlar ju om att de också jobbar inom en intressant nisch, då, en trend. som, som är på frammarsch. Och Samtidigt känns det som att det är ju jätte, jättemycket renoveringar som görs av fastigheter. Mm. Eh, och Ja, men, i, den ekonomi, I den fasen i ekonomin vi befinner oss nu är vi liksom i en återhämtning ganska stimulansdopad ekonomi, så är det här också relevant. och Samtidigt, när man märker att bostadsrättsföreningar eller husägare... vill äga, jag vet inte någon går ner på hus och vill äga i för sig, men... Ja, men Ser man på bostadsrätts, bostadsrättsföreningar, så jobbar man absolut mot det. Ja. Och, och som vi förstår det så, det blir ganska ocyklisk bransch. för att Ska man, ja, man göra om en fasad, eller putsa upp en fasad då kan man vänta i snitt ett år. Ja. Eh, många väntade ju förra året för då var det Corona och man ville inte ha det här springet. Så, så vi tror ju att det finns liksom en underliggande efterfrågan som, som kan liksom skjuta i höjden när, när det här släpper förhoppningsvis. Ja. Men du Johan, vi ska snacka lite fler bolag. Mm. Eh, vi ska prata lax. Ja. Vi står du med dig ytterligare något Norskt bolag, men inte där produktionen är i Norge. Nej, Exakt. Uh, Atlantic Sapphire. Ja. Lax på land, förenklat. Ah. Uh, det heta här, eller det man håller på att uh, fokusera på det är ju laxodling i, i Miami då, i Florida. Okay. Uh, och Det som är väldigt intressant här... Nu har man slutfört en produktionsanläggning och, och kan tillverka runt 10 000 ton lax per år. Eh, det man ser, om man pratar generell liksom laxindustri så är att efterfrågan ligger någonstans runt 7–8 Men utbudet, alltså det man kan producera lax det ligger någonstans runt 3–5 per år. Ja. Så det finns ju ett eh, efterfrågeöverskott ja. vilket gör att man hela tiden ligger och försöker maxa hur mycket lax man producerar. Och det... Det blir inte jättekul för fisken, och samtidigt går ju eh, priserna på lax upp. Ja. Och Det Atlantic Sapphire vill göra det är att eh, odla eh, lax på land i USA eh, ligga nära då eh, där den faktiskt konsumeras. Eh, så Det är väldigt intressant bolag som, som jobbar hårt med de här bitarna. Eh, och Här kan vi också kolla på olika hållbarhetsaspekter. Ja. Och när man Producerar lax på land nära eh, slutkonsumenten då minskar transportkostnaderna, vilket gör att ja, men koldioxidutsläppet på grund av transport går ner. kraftigt. Ja. Eh, man slipper påverkan på eh, havsområden och kustnära områden där, eh, där annars laxen som odlas kan ha en negativ påverkan. Eh, så det finns olika faktorer som, som är bidragsgivande. Ja, men, vi ska grotta oss ner lite men jag tänker de producerar 10 000 ton, sa du. Ja, Det, det är produktionskapaciteten just nu. Ja, just det. Och hur, hur mycket är det? Det låter ju väldigt mycket, men jag anar att det är ganska lite. Ändå. Känns det som av av ska vi säga, liksom amerikanska efterfrågan på lax. Det måste vara ganska mycket mer. Ja, alltså, Ser man på deras målsättning 2030, så är det ja. 200 000 ton per år. Ah, okay. Och Det motsvarar den efterfrågan på runt 25–20 av USAs då, efterfrågan på lax. Ja. Eh, och Det handlar ju också om att det, här är ju, det finns stora hälsofördelar med att äta lax. Eh, så det... Ja, men det är vitaminer och mineraler. Men som exakt. Vi, och ofta ställs den, den proteinkällan ställs väl ofta mot menar, säger nöt eh, vilket kräver väldigt mycket mer resurser mm. att föda upp. Mm. Och det är väl fortfarande, om jag minns rätt, liksom, ganska mycket nötköttskonsumtion i världen. Och Det är ju en av de här stora miljöbovarna. Och, och hälsotrenden lutar ju mer mot ett lax. Ja men Exakt. Och man, man, har ju, man förstår ju att konsumenterna tycker att det här är någonting intressant och det är någonting, ja, men spännande, och det, det smakar väldigt gott. Eh, så, så det finns ju den här typen av efterfrågan som vi tror kommer fortsätta Och Det här med lax på land är ju också en, ett spännande koncept. Det mm. känns ju, alltså, Laxbolag är ju, finns ju ganska många av på norska börsen. Mm. Med både produktion i Norge, men också spritt över lite andra delar. Det här är ju Miami. då yeah. eh, Haken med dem vill jag minnas är väl att ibland uppstår det ju De det här algblomningarna eller andra typer av mm. liksom, problem i de här bassängerna man odlar. Mm. Och Då försöker man ju använda antibiotika och så har du ytterligare det här problemet. Med antibiotika. Mm. Jag vet inte, Hur, hur balanserar och tacklar de det? Äh, men det är ju det som är problemet när man hela tiden försöker äh, äh, producera så mycket som möjligt. Då, ja. då kan det bildas äh, laxlus, äh, något koncept som, som fiskarna får lida av. Ja. Äh, man kan ge antibiotika och så vidare. Då, men då genom att göra i de här produktionsanläggningarna så kan man ju faktiskt också äh, förhindra den här typen. Om, om man behöver inte ha någon antibiotika i frodret. Ja, okay. mm. Sen är det såklart så här att det här är ju ett ett, ett nytt koncept eh, som är också under utvecklingen om man jobbar med det. Så det kommer ju finnas vissa perioder där man, att det inte blir den typen av ja men, produktion som man har hoppats på, och man försöker utveckla modellen hela tiden för att, för att skala upp den. Ja. Eh, så så man får, det är en resa. Men när man väl liksom kan få det här på plats ordentligt då tror jag att det finns väldigt intressanta möjligheter att få ut det här till konsumenterna. Men Vad är det som lockar för er i ett Atlantic Sapphire? För Kursutvecklingsmässigt har det varit lite av en besvikelse i åren så länge. Mm. Men Samtidigt har ju laxpriset gått upp. ganska mycket. Ja, och det, om man, det, det negativa där det har ju varit att man har haft lite problem med den här bassängerna när man har försökt skala upp produktionskapaciteten. Ah, okay. och, och någonstans så... I den här typen av ska säga, nya tekniker då, då finns det ju ofta lite hickups. Och man, och man får vara med på att det kan... Det kommer finnas perioder där det inte allt går som man, man vill att det ska. Nej. Eh, men vi tycker ju att bolaget ligger bra positionerat på lång sikt. Och når, man en, ja men når man 20 av USAs laxproduktion 2030 då... Då har man ju gjort någonting väldigt bra, både för konsumenten och, och eh, miljön. Ja. Ja, det, är den, det är den långsiktiga trenden som talar för det, mm. med den här liksom miljöoptionen. då att Laxkonsumtionen, alltså efterfrågan på lax, kommer bara fortsätta öka. Mm. Eh, vi, vi, nu är väl det estimerat då, kanske 20-30% är mm. 200 miljoner ton. Mm. Eh, nej, 200 000 ton sa du va? Men den skulle ju kunna öka ännu mer om vi nu får ytterligare liksom, miljötänk och ännu mer lax efterfrågan. Ja, eh, och sen om man ser liksom, taxonomisynvinkel taxonomi synvinkel på det här bolaget så omfattas man ju inte ännu av taxonomin. Eh, men vi tycker ju att det är intressant som aktiva förvaltare att så här, vad, vad blir nästa steg i taxonomin? Vad kommer det omfattas då? Vad har man för mål? Och då har man ju kommunicerat att Ja, men havsområden och, och ja, men liksom havet, det, det är en bit som man kommer fokusera på. Och Då tror vi att lax kommer att omfattas i ett senare skede. Och, och om man ser det från den vinkeln också, så blir det så här... att Hur kommer man kunna vara ett taxonomibolag om man odlar traditionell lax? Och hur ser det ut om man odlar lax på land? Och Då har ju de här vanliga laxtillverkarna Ja, men en negativ påverkan på vissa typer av ja, havs, eh, havs, havs, liksom kustområden. Eh, man har laxlus och man har antibiotika. Och det tror vi kan göra att man inte blir i linje med taxonomin medan Atlantic Safari då skulle kunna bli det. Ah, okay. Det är en option på det också? Att... Exakt. Uh, men när, hur långt <coughs> tänker du bort? Är en sån taxonomi uppgradering? Man pratar någon... väl om 2023 någonstans. Okay, yeah. så det, det ligger ju inte här och nu. Right. Men i den här typen av investeringar, där man, ja, man förhåller sig till ett regelverk, då tror jag att de stora optionerna de finns ju innan, innan man faktiskt omfattas av det. Yeah. Så man måste vara, försöka vara påläst, försöka hitta intressanta vinklar på det. Men har de positionerat sig starkt ur ett hållbarhetsperspektiv? Är det, liksom, upplever investerare dem som ett, alternativ, ett, ett mer hållbart alternativ kring liksom, laxodling? De har gjort en resa inom det också. De, de var ett litet bolag från början. Eh, man har jobbat med de här frågorna. Och här, det här är ett typ av exempel där vi så på morgonen har varit med och haft eh, workshops med bolaget. Vi har pratat om vikten av att se en hållbarhetsredovisning, ja. förstå att de har signat UN Global Compact. Eh, allokera mer resurser till de här bitarna. Eh, så, så de stegen har man tagit nu och det, det är ju väldigt intressant att se det. Så Jag tror att investeraren uppfattar det som, mer som hållbart nu eh, mot vad man gjorde för ja, men ett par år sedan. Ah, okay. Men det är väl fortfarande ett relativt litet bolag? Ja. 7-8 miljarder i market cap, ju ja, ja. det, det, det också Ja, tillväxtpotentialen, så att säga. Absolut, absolut. Men är väl, lönsamhetsmässigt är de inte ännu riktigt på plats. Utan nu handlar det om att skala upp de här produktionsanläggningarna. Det ja. det, kommer ju kosta ja. genom åren. Ja. Ja, men så är ju Man skalar upp det, Man, man försöker fok få fokus på att bli en större anläggning eh, och kunna liksom, producera ut lax till, till USA. Ja. Så Det, kom, det är, det är ju investeringsperioder nu eh, eh, som man, som ja. man gör. Ja, men okay. Atlantic Sapphire, avslutningsvis, vi ska hinna med ytterligare ett. Ja. Eh, också ett ganska nytt till börsen, Renewcell. Mm. Där har det ju verkligen varit en eh, kursraket ja. senaste perioden. Mm. Jag för mig, jag kommer ihåg att jag kollade på den börsnoteringen, men jag för mig att man kom in någonstans på 70-75 kronor. Ja. Sånt. Och nu är den uppe i typ 300. Mm. Någonting där omkring. Ja. Det, det slår väl lite fram och tillbaka här beroende på man lyssnar. Ja. Men här är det, vill jag minnas, håll, förnyelsebar textil. Exakt. Eh, Renewcell är ju de är ju först i världen med att erbjuda en I mean, dissolving massa som de benämner som circulose som består av 100 återvunnen klädestextil. Oh. Eh, Så Man återvinner kläder eh, och ska kunna göra nya kläder ja, men helt enkelt på, på gamla kläder. Men är det... Så Är de först eller störst? Först i världen. Först. Ja. Men Har man inte återvunnit kläder sen tidigare? Det har man väl gjort jo, tidigare, liksom? det har man absolut. Men det här är på hundraprocentigt. Ah, okay. De närmaste konkurrenterna, så vitt vi känner till, av bolaget de ligger runt 30 procent. Ah. Och, och det, är ju, ja, men det är en väsentlig, väsentlig skillnad. Ja. Så man ligger steget före här. Och, och Det är där man försöker nu kommersialisera på och bygga vidare på. Just Det och uh, så det de gör är ju att ta gamla textilier mm. som kan ju innehålla lite olika tyger men De lyckas någonstans återvinna det till bomull och producera sen nya kläder. Ja. 100% procent återvunnet. Ja. Det är rätt häftigt. Ja. Så, så man är ju, uh, För att ge lite mer bakgrund, så är man ju liksom första steget i i den här processen, och sen ska man ju få garn av det här om man ska sy i kläderna. Men man, man gör själva massan. Ah, okay. uh. Men när jag kollade senast, det är väl bara Q4 som finns ännu för 2020. Mm. Och, och, och så där. Kanske hela året 2020 förvisso, men det är relativt liten omsättning. Ja. Det är ju någonstans liksom, uppstartsfas. Ja. Jo, men exakt. Och idag så, så har man ju en, man har en kommersiell produktionsvolym, men den är ju väldigt låg. Ja. Eh, H1 2022, alltså nästa år, ja. eh, förväntas man ha en produktionsvolym på 60 000 ton. Eh, och vad har man typ idag? Man har runt 4 500. Ah, okay. yeah. eh, och det här ska ju skalas upp, då, och det var därför man gick till börsen. Man tog in pengar och man tog ett lån. Eh, men man har sett att det fungerar. Och Man har ju gjort kläder. Man har samarbeten med H&M med Levi's. Så det finns ju en hög efterfrågan. Men, men Jag tänker att bara så här, där kursen står just nu, mm. så finns det ju en ganska hög förväntan. Mm. Om vi bara säger... Liksom, jag tror att market cap är ändå också någonstans typ 6-7 miljarder och de har en omsättning på 1,5 miljon. Mm. Men, men så är det ju. Och, och Det här är ett bolag som är ett... Det är ett grönt bolag. Det är liksom det gröna caset. Ja. Eh, men det som är intressant det är att man då ska skala upp produktionsvolymen. 60 000 ton nästa år. Två tredjedelar av det är redan sålt. Den sista tredjedelen håller man på att förhandla om. Eh, målsättningen eh, 2030 det är 360 000 ton. Det är 0,2 av marknaden, Alltså i princip helt obefintlig. Oh, yeah. eh, skulle man kunna ta Alltså av marknaden, av all textilproduktion? så att säga? Eller av av massaproduktionen massa mot textiler, då. Så tar man, Säg att man skulle ta en procent, ja. alltså fem gånger så mycket. Och, och Som efterfrågan ser det ut, liksom både på slutkonsumenten men inköpschefer på de här typerna av, ja, men på typerna H&M eller på andra stora klädes, klädesbolag, så, så ser man ju att den finns. Så Då kanske man har möjlighet att skala upp produktionen ytterligare. Eh, antingen... Vi har funderat på så här, kan man kan licensiera ut sin teknik. Eh, dra fördelar där. Eh, riktigt det har bolaget valt att inte jobba med. utan Man vill, man vill hålla det inhouse. Eh, men då skulle man ju kunna försöka skala upp snabbare. om det går då. Och vart har man sin helt I Sverige? eller? Ah, ja, exakt. man har den på SCAs gamla fabrik i Ortviken. Aha, okay. Och det, de gör, alltså det de sysslar med Renusel är att köpa in gamla textilier och mm. omvandla dem till den här... Disolvingmassan, då. Dissolvingmassan. Ja. Som, som går sedan under varumärket Circulose. Ja. Så köper man en, förhoppningsvis då, i framtiden, en tröja liksom från ett större klädesvarumärke så, så kommer det stå cirkulos på den och det kommer innebära att då är den från 100 återvunnen textil. Och H&M är väl en av delägarna i mm. bolaget? Exakt. Det är väl någonstans en liten fjäder i hatten? Ja, och, och det man har förstått eller det det verkar som och det bolaget kommunicerar det är att man, man har ju mycket dialoger med den här typen av bolag för dem. Det finns ju ett intresse ja. och jag tror speciellt i om man pratar om liksom vår generation, där man förstår att miljön är väldigt viktig. för framtiden, ja. Då är det här någonting som, som kan bidra väldigt positivt. Ja, ab Absolut. Eh, liksom bidra till miljön och det kommer att finnas ett, eh, en efterfrågan från konsumenten att köpa den här typen av 100 förnyelsebar. Mm. Eh, har man, det är väl textilier man fokuserar på, men är det, är det bara bomull eller kan man göra liksom all, alla möjliga textilier av det här? Eh. Vet det vet jag inte än, liksom, men det kanske bomull de fokuserar på. Ja, det, det, det är väl det man fokuserar på att ta in just nu. Ja. Eh, sen, eh, det man får ut, det är viskos och ett annat material. Okay. Eh, så det är vissa typer som man, man, man är begränsade till. Men de här, eh, de här slutprodukterna har ju ändå ett väldigt hög, högt, högt användningsområde då, och det är bra, bra produkter. Ja. Okej, okay, I vilket fall, jag ser ju verkligen eh, vart taxonomin och vart den här ligger liksom ur ett hållbarhetsperspektiv. Mm. Den här är ju väldigt tydlig grön, är väl också profilerad därefter. och det är liksom, antar Jag antar att investerare ser på det som ett väldigt grönt bolag och därför har det i portföljen också, ja. för den här möjligheten framöver. Ja. Ja, men På de här nivåerna så är det ju det är höga förväntningar mm. men, men tar man bara en, liksom en procent av marknadspotentialen så om ja. det nu får liksom spela ut sig över en längre tid. Ja, men är fortfarande kassaflödesnegativa, tänker jag. Ja, absolut. För Man gör investeringar för att skala upp produktionsverksamheten och ja. man har varit tydligare med det i sin kommunikation. Eh, men som du säger, det man får, får se i den här typen av bolag, då får man ju faktiskt ha lite längre tidshorisont. Man får se att de uppfyller de målen som man har satt, eh, kolla så att bolaget sköter det längs vägen. Och, och följa resan. Sen såklart, ett sånt här bolag, går ju, liksom, det kommer ju gå upp och ner i aktiekursen, men ja. det viktiga är att det operationellt fortsätter utvecklas. Just det. Eh, och vi känner väl så här som, ja, men som en aktiv förvaltare, då, då blir det intressant att ha ja, men några eller något sånt här bolag i portföljen. För optionen att om det blir bra blir ju väldigt, väldigt bra. Ja. Eh, men det är inte det man kanske endast vill bygga en portfölj kring, grönaste bolagen. Nej, med, med liksom, det är en hög risk. så att säga. Det är väl det någonstans du hintar om, vart liksom, kursmässigt vi står här just nu. Ja, en hög risk, men sen finns det såklart den här jättepotentialen också om man då skulle lyckas eh, få ut det här på ett framgångsrikt sätt och eh, ta lite större marknadsandelar än vad man beräknas idag. Ja, Spännande case. Mm. Eh, Johan, stort tack för att du kunde komma hit. Till Sparpodden. Dels snacka lite taxonomi, men också bjuda på några case som ni har i portföljen. Tack så jättemycket för att komma. Och till er lyssnare, Hoppas att ni har fått en liten bättre inblick i just eh, taxonomin. Det återstår ju att se fortfarande var mm. den kommer att landa i konkret. Sen kommer den här ju förmodligen att eh, bearbetas tillsammans med marknadskrafterna. Investerare, slut, eh, privata eh, konsumenter... Eller, ja, privata investerare också, ja. som, köp, som väljer fonder sen. Mm. Så att, eh, Det känns som att det kommer att komma mer såna här typer av typer verktyg. under de kommande åren. Det kommer det säkert göra. Och taxonomin i sig själv kommer att utvecklas. Ja, då får vi göra Absolut. Till er lyssnare, vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!